Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna den andra adventskalendern ifrån Essence. Vi har redan öppnat Essence Do It Yourself som är en solklar vinnare som kommer släppas på Lyko när som helst. Det här kommer också säljas på Lyko, men jag har lyckats få tag i den lite tidigt för att jag har en väldigt snäll festman som handlar åt mig utomlands. Det här är alltså Essence kalender. Och den här är billigast av de två om inte jag missminner mig. Och det ska bli så himla roligt att öppna den här. Jag tycker att vi egentligen kör igång. Glöm inte bort att använda mina reklamlänkar när du ändå handlar. Jag kommer lämna reklamlänkarna redan nu, även om inte kalendrarna officiellt har släppts än, utan de finns bara att bevaka. Glöm bara inte att gå tillbaka till min video och gå via min reklamlänk när du handlar sen. Det betyder jättemycket för mig att jag får tillbaka lite av de pengarna som jag har spenderat och slipper gå i personlig konkurs nu när vi öppnar adventskalender för fulla muggar. Men nu tycker jag att vi kör igång med det här i alla fall. Prenumerera om du inte redan gör det. Annars missar du någonting sjukt kul. De har några jättefina såna här små söta vingar. Skitstörande för mig som öppnar allt i ett svep. Så de viker vi tillbaka. Och sen kör vi helt enkelt igång. Lucka nummer ett ifrån Essence är... I love it already! Det här är Essence Mini Matte Fixing Powder och det står Let it snow på den. Ni ser ju inte det kanske på embeddingen, men det står Let it snow och det är en liten söt pepparkaksman på den. Jättegulligt och jag tycker verkligen om det här pudret. Jag har haft det förut och det är jättehärligt. Åh, vad den inte kunde stå av sig självt, hörni. Åh nej, nu river jag något. I lucka nummer två så är det, vi ska se. Om dig. Mini lipstick. Mini lipsticks. Lipstick eller lipsticks? Det är mini lipsticks. Sticks som i plural. Vi ska se vad som gömmer sig i det lilla. Okej. Det är nej. Oh my god, det är två stycken mini läppstift som doftar helt fantastiskt och det är i två färger, jag ska se här. 02 Spread the Love och 01 Feel the Magic. De här är jättefina. Och jätte, jag tror jag plockar ur dem ur den här lilla kartongen. Men alltså så himla fina. Jag älskar mini allting, speciellt när det är bra grejer hörni. Så roligt, än så länge så är det här en toppen kalender till ett väldigt billigt pris. Essence är ju väldigt billigt. I lucka nummer 3 så är det, åh nej vad söt. Oj, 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 min syster kommer dö. Min mellersta syster, alltså inte den äldsta. Hon älskar allting som är i fel storlek. Saker som är onaturligt stora eller onaturligt små. Och den här, kolla lilla pinsetten. Den här ska hon få mig. Det här är mini eyebrow tweezers med små, små pingviner på. Jag hoppas att ni ser de små pingvinerna. Det är svårt att få någon fokus när ni är så långt ifrån, men alltså, wow, it's so cute. Sånt där lever jag för. Lever för. Min syster ser att det kommer bli priceless. Hon kommer dö. Åh, mini nail stickers. Här är små nail stickers för jul. Eller det är tomteluva. Det står Christmas, det är peppargubba, allt sånt där. Jag har fått sån här i en annan kalender. Jag tror att det var Essence Do It Yourself kalender. Fast lite, alltså den såg inte ut exakt så här då. Och de har jag lagt i en liten hög som jag ska ta med mig till min nageltjej. Så kanske vi gör någonting roligt med dem vid jul. Men alltså, wow, cute. Jag vet att ni brukar kommentera att jag tycker väldigt olika om olika kalendrar. Men utfyllnadsprodukter som det här har jag ingenting emot. När kalendrarna är så här billiga och resten av produkterna i regel är ganska bra. Det är när kalendrarna inte håller standarden för märket eller för prislappen som det stör mig. Och det gör det inte i det här. Lucka nummer 6, för den här kalendern är så himla billig och Essence är så himla billigt. Sen behöver det inte vara hur mycket utfyllnad som helst, men åh, vad är det här för sött? Det här är pepparkakor, det är gift tags. Nej, vad söta. Jag måste kolla. Åh, kolla, det är som små såna här så och så står det two, alltså som en... Åh, you are so cute! Sånt här är ju jättesvårt att hitta jättesöta såna här små saker. Åh, jag kommer definitivt att behålla. I love Christmas. Christmas, oh, it's a brush. Oh,
It's a polka gris brush. Den heter eyeshadow brush och den är som en polka gris. Och den har små pepparkakor. Alltså den är så gullig. Jättesöt, älskar penslarna från Essence. De är kanonbra till ett väldigt väldigt billigt pris. Roligt att få lite penslar i en sån här kalender tycker jag. Gud, är det här en av de här verkligen? Ska det här bli en av de bästa, tror ni, billigaste kalendrarna? I think so, alltså. Lucka nummer 7. Där har vi en kajalpenna kanske. Men snälla Essence, nu sitter du ner i båten. Du är lite svår att ta hand om. Ja, det är en kajalpenna 01 Black i svart. Och den har också små söta paket på sig. Jag älskar när man gör speciella produkter för adventskalendrarna och inte slänger i sånt som finns annars, för jag tycker att det ofta är så gulliga ja men du vet, motiv och sånt. I like it a lot. Det var nummer 7. Här nere är nummer 8. Ska jag se här då. I nummer 8 så tror jag att det är en handcream som sitter lite inmursad. Det är en svan på. Vi ska se här vad det är. Det är Nourishing Hand Cream. Och det fick vi också någon variant förra året. Och det här är helt enkelt en handkräm. Och den ser jättenice ut. Den har vitt te och ginkgo sand. Spännande. Shea butter och coconut oil combined. Det är en liten söt svan på. I like it a lot. 8. Sen vill vi ha nummer 9. Eller 10. Jag ser inte nummer 9. Där borta är nummer 9 och gömmer sig på flanken, så att säga. Ska vi se, naglack kanske, yes. Det är deras Metallic Nail Polish, också med lilla svanen på. Det ser ut att vara en jättefin bronsig metallisk naglacksfärg. Jag bygger naglar och syr i varje kalender, så jag använder inte direkt naglack längre. Men jättesött ändå. 10 var här ju, nu ska vi se vart öppningen är, jag ser inte den. Det var 17, nu ska vi se. Jag ser inte riktigt öppningen. Aha, den är lång eller? Nej, det brukar finnas, jo där. Det brukar finnas som ett litet hål liksom. Snälla röra. Vet ni vad, jag tror jag får ryck. Jag lägger den, oj nu åker hela min bakgrund med hörni. Jag lägger ner den här i skiten nu. Nu får det vara. Nästa är någonting som Essence gör absolut fantastiskt. Och det är en av mina favoriter också, det är mascaror. Det här är deras I Love Extreme Volume Mascara. Och den här är kanonbra. Mina favoriter från Essence är dock Princess mascarorna. De är sällan med i kalendrarna, men de är skitbra och väldigt väldigt billiga. Jag kommer inte ihåg exakt vad den heter nu, men min favorit är Princess, den gröna i alla fall. Den har som en liten krona på locket. Jättekul, full size mascara också. Skit nice. Sedan har vi lucka nummer 11. Och där i är det en charm bracelet. Så det är en liten stjärna, ett litet, vad heter det? Halsband tänkte jag säga, men armband. Lucka nummer 12, ser ni mig? Inte alls, det gör ingenting, ni får överleva. Där är det ett lip balm, I think. Färgat sådant kanske. Color changing lip balm. Åh, med en liten pepparkaka på. Åh, jävlar. Åh jävlar vad gott den luktade. Det är vitamin E och sweet almond oil som ger läpparna en shade of fresh pink. Vegan också. Det var kul. 12 var det, då är vi halvvägs då. Hur så fort det går när man är on fire så att säga. 12 13. Den är lite svår att läsa på. 14, var det 13 vi öppnade eller? Nej, 12. 13, 18, 21, 19, 7, 16, 8, 17, 14, 22, 3, 15. Men gud snälla röra. Är jag helt blind antagligen? 14. Men snälla, 15. Det var ingenting i de här eller? Jag tänkte om de här var luckor. Jo, titta! Sidorna har ju för fan luckor hörni. Oops. Ska vi se då om jag får upp den här. Gullig touch. Ah, ooh. Face jewels. Okej. I lucka nummer 13 så är det såna här stickers med juveler som man kan sätta på ansiktet. Jag älskar ju såna här, jag tycker det är så himla fint. Gud vad roligt.
Vilken tur att jag såg det. Är den till här borta då? 23 där borta sen. Då kan vi ju veta det tills det begör sig. Min lilla kamera dog precis när jag skulle öppna lucka nummer 14. Så vi fortsätter på lucka nummer 14. Och där i är en liten pennvässare ser ut som. Vi ska se här om jag kan få ut den. Oh! Det ser ut som en bra och stadig liten pennvässare. Nu ska vi se här. Oj, stratan. En ganska stadig sådan. En stor. Man kan glida ut den helt så här. Jag gillar det. Bra utfyllnad av något. Svårt att hitta bra pennvässare. 15 har jag här i mitten. Ja, ni ser ingenting som vanligt. Där i så är det en High Glass Shine Top Coat till naglarna. Perfekt ju, eftersom vi fick ett annat nagellack. Kan man någonsin, om man håller på med naglar, kan man någonsin ha för mycket topp och baslack? Nej, jag tror inte det. 16 har vi här nere i hörnet. Vi ska se här om vi kan få upp den. Oh, den här har jag. Det här är deras eyebrow styler. Så det är brynskuggor, två stycken och en liten pensel. Jag älskar min, jag har faktiskt tittat pärnen nästan på den ena. Skit bra. Så fruktansvärt mycket störningar här idag. Det ringde på, jag var tvungen att byta batteriet etc. Men vi fortsätter. Jag var tvungen att flytta dem här lite grann för vi höll på här lite. Men jag tror att det var lucka 16 som jag höll på med. Och jag vet inte vad jag sa, men det är alltså brynprodukten ifrån Essence. Och det här är deras eyebrow styler. Den här är jättetrevlig. Det är en produkt som jag har använt jättemycket. Jättetrevliga skuggor. Och det är som en duo liksom. Som man kan blanda sin färg som man vill ha. Det är lite stenciler här i, en liten pensel etc. Jättetrevlig grej att få i kalendern. Jag är ganska säker på att det var 16. Så låt oss leta reda på lucka nummer 17. Om ni undrar vad det är som knaprar i bakgrunden, så är det en styck hund som äter sin mat. I lucka nummer 17 så är det två stycken hair ties. Alltså två stycken söta små snuddar. Vi fortsätter. Lucka 18. Oh, glitter. I lucka 18 så är det glitter lip topper. Oh my god. Ser ni det här skimret? Sjukaste jag har sett i hela mitt liv. Det är typ holographic lip topper. Den här måste jag ju bara ha kvar. Oh, shit vad fin. Okej, okay, we are totally using that. Lucka nummer 19 är här i mitten och det är en ganska stor lucka. Vi ska se vad som gömmer sig i den. I den så gömmer det sig, oh, en sån här liten handduk. Det är en sån här makeup remover towel. Och det är, för er som inte vet det, sorry för prasslandet, så är det som en mikrofiberhandduk kanske, som man då bara blöter och kan ta bort smink och sånt med. Skitsmidigt, jag använder såna här varje dag. Jag tycker det är jättesmidigt. Vare sig man använder en oljerengöring eller inte, så är den jättetrevlig att hjälpa till att sätta bort sminket med. Jätteperfekt liten produkt. Sedan är det lucka nummer 20. Där är 21. 24. 22. 20 är här uppe. Jag vet inte, ni ser väl inte ett riktigt, men oh, it's a nail polish. Nu har vi fått två stycken och vi har även fått ett rött. Och där är det shiny nail polish. Så nu har vi fått de här tre färgerna. Eller topp och biscoatet och de här två färgerna. Jättegulliga verkligen. Sedan då så är det, vad var det? 20 var det. Öppnade vi 19? Ja, det var den ja. 20 och 21 då. Det är en jättestor lucka också. Vi ska se här vad som är i den. En liten notebook. Det här är ju verkligen drömmen om man är lite yngre hörni. Här är den lite söt notebook. Så himla rolig. Den kommer min lilla systerdotter att få. Sedan är det här uppe, är det lucka nummer 22. För det var det vi var på ju. Yes. Vad är detta då? Det är en mini highlighter stick. I typ en champagne, jättefin färg. Så man kan lägga lite highlighter och så. Jag gillar i regel Essence basprodukter väldigt mycket. Så den här är säkert jättetrevlig. Men jag kommer ju inte, det är ändå ganska mycket produkt för att vara en mini alltså. Jättetrevlig att använda. Nu kommer strax hunden och skälla för att han vill inte husse. But he has to wait. Sedan är det lucka 23 då som är i den här luckan liksom. Eller vad man ska säga.
Alltså, ja, ni fattar. Och där i är det Body Jewelry Tattoos. Och det är helt enkelt en massa små tatueringar. Jättegulliga till kroppen. Det är lite julgrejer, det är lite stjärnor och lite så. Supersätt. Sedan så är det den sista luckan, va? Och det är alltså nummer 24 som är här uppe. Och där i är det. Åh, vad fin. En pensel med jättesöta, kolla. Det är såna här stjärnor, ni vet, som flyttar sig. Det här är alltså en snedskuren pensel. Mini highlighter brush. Jättegullig. Och det, hörrni, med väldigt många avbrott från min sida, är den här kalendern. Jättesöt kalender, perfekt för den lite yngre generationen. Det är lite plickeliplock, men det är inte bara skit, utan det är ganska roligt plickeliplock i den liksom. Så jag tycker att det är jättekul, speciellt för det här väldigt, väldigt billiga priset. Så verkligen en jättekul grej. Det finns en hel del roliga sminkgrejer i den här kalendern som absolut inte är att fördöma liksom. Alltså det är verkligen det. Men det är lite mycket plickeliplock, men jag tror som sagt att det kommer verkligen passa den generationen som den är marknadsförd till. Tack så mycket för att ni tittar på den här videon. I bild nu så ser ni ju givetvis en sammanfattning, eller ni har fått se en sammanfattning på allting som är i den här kalendern. Jag hoppas att ni har gillat den, att ni är sugna på att testa den. Om ni bestämmer för att köpa den till er eller någon annan, så använd jättegärna min reklamlänk här nedanför. Det hjälper ju mig otroligt mycket, som ni vet. Ha en jättetrevlig dag, och sen syns vi igen när det är dags för nästa video.